Du, lycka till nu. Scenen är din och bara din. Hej! Välkommen till Talang. Tack. Vem har vi framför oss? Jag heter Andreas Aleman. Andreas, hej Andreas. Välkommen. Hej. Hur läget? Är du nervös? Jätte? Aha, okej. Okay. Nervös. Mm. Ja. Ja, jag kan relatera till känslan. Ta ett djupt andetag och lycka till. Tack. Varsågod. Andreas, jag måste börja med att fråga lite om dina nerver innan. För att vilken resurs du har i din röst alltså. Var det bor mycket musik i den? Var kommer den här nervositeten ifrån, tror du? Jag brukar säga så här, jag som person är jag ganska introvert. Och det rimmar inte så bra kanske med det jag håller på med. Men Nej. Det får vara så. Och det där är också ganska vanligt bland sångare. Men jag måste också säga det om din röst, att den var väldigt, väldigt speciell. Men den var samtidigt otroligt bra. Och den kombinationen, det är faktiskt ganska unikt. Otroligt bra audition. Otroligt. Jag kan bara säga, din röst var som bomull i mina öron. Jag tyckte att det var fullständigt magnifikt. Tack. Men det, när någon är så otroligt bra på sång eller dans eller något instrument, som ju du är, så kan det ibland bli lite tråkigt. Men du har också en unik egen klang i det som gör att det är inte bara tekniskt bra, utan det är också, det blir din egna stil. Och det är då det blir något väldigt speciellt.
Jag måste bara fråga om... Jag får en känsla, jag vet inte om den stämmer. Men i att du kanske inte själv har stått liksom så här på scen mycket. Och ja, liksom nej, men precis. Mycket. Det här är min absolut första audition. Ja. Det är inte för att jag inte har velat tidigare, men jag har inte vågat på grund av just dålig självkänsla, dåligt självförtroende. Är det någon som vet att du är här och gör en audition? Nej. Det är ingen som vet? Nej, jag ville göra det själv... Alltså, hade det inte gått bra så hade jag inte velat göra någon besviken, det är väl det. Ska vi ta och rösta då? Vad säger du, David? Det här är väldigt tydligt enkelt. Ja! För mig är det här ett solklart ja. Tack snälla. Du har ju en röst som är helt otrolig. Och du sa även att din familj inte vet om att du är här, för du var rädd för att någon skulle bli besviken. Och jag kan säga så här, Andreas, att du kommer inte ha gjort någon besviken. För du ska hela vägen till final! Finalen. Jag gjorde det. Du gjorde det. Och som du gjorde det. Ja. Jag tryckte på Andreas att han fick mig att känna så mycket olika saker. Han förtjänar fan att stå i en final. Alltså han ska inte gömma sig längre. Det här var mycket av det som gör att han är så stolt över att få vara en del av den här scenen. Jag förstår. Tack för att du gav oss det här. Tack själv. Oerhört fina människor.